Den skotsk-amerikanske modeskaparen Douglas Stewart debuterar med en hjärtskärande berättelse, Shuggy Bane, om ett barns kärlek till en missbrukande mor. Året är 1981, platsen är Glasgow i Skottland. Margaret Thatchers åtstramningspaket har slagit hårt mot den skotska staden. Industrierna som en gång fick staden att blomstra har lagts ner och industriarbetarna har förlorat sina arbeten. Männens sårade självkänsla gör arbetarkvarterens machokultur brutalare och mer destruktiv än tidigare. Kvinnor får tidigt lära sig att de bara räknas som sexobjekt. Våldtäkter och misshandel hör till vardagen. Pojken Shuggy känner sig främmande för den manliga kultur som omgivningen tar för givet att han ska växa in i. Han blir retad för sin mjukhet och sitt feminina sätt. Den enda som verkligen ser och förstår honom är hans mamma, Agnes. Hon är vacker. En Glasgow's Elizabeth Taylor. Agnes drömmer om ett bekymmerslöst liv, men hennes verklighet är grå och armodig. Hon bor i ett nedslitet bostadsområde intill en kolgruva med sin andre man, en rumlande häradsbetäckare, och sina tre barn. När mannen lämnar henne går hennes värld i kras och börjar dricka. Drickandet gör henne så elak och oregelig att barnen lämnar henne. Kvar blir till slut bara hennes yngste, Shuggy. Douglas Stewart skildrar hans förtvivlade kärlek till sin missbrukande mamma på ett hjärtskärande sätt. Men Stewart gör mer än så. Han visar också att han är en vass samhällsskildrare i en livskraftig engelsk tradition. I hans Bookerprisvinnande debutroman verkar en sorg över en stad som har förlorat sin identitet. Så till den milda grad att dess invånare inte längre orkar tro på framtiden utan går ner sig kollektivt. Shuggy Bane är en roman som stannar kvar länge i läsaren. I sina tre till omfånget nätta romaner med starka självbiografiska inslag, Ro, Man och Vi, har den vietnamesisk-kanadensiska författaren Kim Thuy poetiskt och precis berättat om flyktingens och immigrantens tillvaro. Hennes senaste roman, M, handlar om hur tillfälligheternas spel formar och flätar samman några människors liv i Vietnamkrigets skugga. Det är Tam som är född i en privilegierad familj som blir föräldralös två gånger. Louis, gatubarnet som är svart, men tar hand om en annan föräldralös, den lilla babyn M. Hong, även kallad Emma Jade. De tre har en stark koppling till varann, men skiljs åt av omständigheternas spel. De återförenas utan att riktigt veta hur de hör ihop. Men det som är gemensamt för dem är att de, trots att de är så utsatta och har så svåra upplevelser bakom sig, förmår att älska och ta hand om andra människor. I romanen tar Kim Thuy ett stort kliv framåt i sitt författarskap, både tematiskt och formmässigt. För första gången så skildrar hon krigets vedervärdiga grymhet fullt ut. Men också den osjälviska godhet som människor kan visa varandra som en protesthandling mot mördandet. Den grupp människor som står i romanens centrum överlever krigets fasor med sin mänsklighet och sin självkänsla i behåll. Just därför att de fortfarande har förmåga att visa godhet och kärlek. Det här är en stark återkomst av en av de författare som bäst har satt ord på erfarenheter som delas av många i vår tid. Ja, om ni tyckte om det här så tryck gärna på gilla-knappen. Och vill ni ha aviseringar när jag lägger ut recensionen nästa gång, så prenumerera gärna.